Hej alla barn! Det är jag, den röda pandan Pukkins. Idag ska jag och min lilla syster Pikkis baka pepparkakor. Hej! Jag älskar pepparkakor! Pikkis, kan du hämta en kavel, pepparkaksdeg, pepparkaksformar, glasyren och plåten? Klart jag kan! Vad var det nu jag skulle hämta? Just ja, en plåt. Så där. Sen var det pepparkaksformarna. Så. Vad var det mer? Ja, såklart pepparkaksdegen. Så. Sen skulle jag hämta glasyren också. Sen var en sista sak. Just ja, en kavel. Så där, nu ska vi baka pepparkakor. Hittade du alla saker, Pikkis? Ja, det gjorde jag. Nu bakar vi. Vill du kavla degen, Pikkis? Ja, visst. Jättebra! Nu är degen platt så vi kan göra pepparkakorna. Jag vill göra en gubbe. Och jag vill göra ett katthuvud. Och jag vill göra en dödskalle. Okej, nu vill jag göra en gran. Vad ska jag göra nu då? Ja, en stjärna! Jag vill göra en gumma. Jag ska göra ett hjärta. Så, nu ska vi sätta in dem i ugnen. Nu är pepparkakorna klara. Vilken tur, för nu har elden slocknat också. Är det nu vi ska ha glasyr? Ja, precis. Oj, vad god glasyren ser ut. Wow, har ni sett så fina pepparkakorna blev? De luktar jättegott. Vi provsmakar. Nu är det dags för mig och Pikkis att fika på de här goda pepparkakorna med stinkar och mo. Så vi får ses en annan dag. Hej då! Hej då!